head, whirling in my head, thunder in my heart. Now crushed by a crush, you with your love, you sure like it was, thought that it was just now. Rumors go, we brought the town, go, we brought the town. Words are coming out of computers, hear more than you know. Gotta let it go, what drama gonna drive me? Sun will shine, I know it's and break the night. You're going, relight the sky. Nothing's gonna get in my way, just a bad day. Don't need an umbrella, I'll make it through the weather. Won't catch me crying, I keep fighting. This is my then singing in the rain. Oh, made me stronger. Go away, wash away the pain. Now teen queens, meaner than the scene, meaner than the scene, stinging like a bee. Now mama told me that would be, told me that would be a rainy days and Mondays. Heartbreaks, learn from my mistakes, rubbing on the pain, the party like it's Friday. Sun will shine, and nothing's gonna get in my way. Step a day, don't need an umbrella, I'll make it through the weather. Won't catch me crying, I keep fighting. This is my then singing in the rain. Oh, made me stronger. It's just a little water. We'll be together singing in the rain. Yeah, singing, singing, singing in the rain. Singing, singing, singing in the rain. No, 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 no. This rain won't. Det var riktigt grymt. Du leker med rösten. Fantastiskt. Strax ska vi prata fokus mot ett nytt stjärnskott. Ja, det är så underbart härligt att få äran att presentera Nova Miller. Så här ser hon ut i sin video. En ny stjärna på den svenska musikhimlen. På mindre än 4 månader har supertalangen blivit ett namn att räkna med på den svenska popscenen. Gå säkert på den internationella så småningom. Hej Nova. Hej. Du har varit i Los Angeles, spelat din musikvideo. Du samarbetar lite med John Legend. Men när jag satte mig och försökte kolla vem du var igår så fick jag googla en hel del. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Stockholm. Mm. Jag är uppväxt i Nacka. Och jag är uppväxt i en musikerfamilj. Så jag har haft musik runt omkring mig hela mitt liv. Och nu är du 14 år gammal och känner att nu är det dags att göra egen karriär. Ja. Det är tidigt. Precis. Ja, men jag känner att man måste börja nu och jag känner att jag är redo. Jag har hållit på med musik hela mitt liv och det är någonting som jag verkligen vill. Mm. Tilde berättade om de här senaste 4 månaderna. Ja. Om du skulle addera lite där, vad har hänt? Ja, jag har haft en del shower också. Jag har försökt liksom
utvecklas så mycket som möjligt. Jag har skrivit massa låtar eftersom att jag skriver låtar själv också. Mm. Jag har spelat gitarr, övat på gitarr, jag har dansat och jag försöker bara utveckla mig hela tiden. Men du, det här med John Legend, vad är det för något? Det är då min manager som har ganska bra kontakt med honom. Mm. Så precis i början där när vi träffades så visade hon lite saker för honom när jag sjöng. Och när han var i Stockholm så fick jag komma backstage och träffa honom och så kollade jag på hans konsert. Mm. Sen mejlade han mig några dagar senare och sa att han jättegärna ville jobba med mig. Det är helt sjukt. Vad skönt att du sa det själv, för ja, det är helt sjukt. Det är galet. Vad tänkte du när du fick det mejlet? Jag blev helt stum. Han är en jättestor inspirationskälla till mig. Han är så grymt bra och det var liksom en hel, det var nästan som en liten chock för mig. Mm. Men nu är ni igång. Hur jobbar ni ihop nu då? Vi har tyvärr inte haft någon tid att verkligen sitta ner och skriva musik tillsammans. Mm. Eftersom att vi bor ganska långt ifrån varandra. Mm. Yeah. Men det kommer absolut hända snart i framtiden, så kommer vi säkert skriva massa låtar tillsammans. Du skriver egna låtar, har gjort det alltid, säger du. Vi ska få höra en av dem som heter Singing in the Rain. Ja. Och den låter ju, ja, men det låter som att man sjunger i regnet bara. Men så enkelt är det inte. Nej, jag är väldigt passionerad om att hjälpa ungdomar i min ålder med folk som blir mobbade till exempel. Och jag tycker om att skriva om sådana saker i mina texter. Så den här texten handlar om att man ska vara positiv, man ska tänka på det bra man har i livet och vara glad även fast det är en dålig dag. Vad har du för egen erfarenhet av den frågan, mobbning? Jag har blivit internetmobbad på en sida som heter Ask. Mm. Och det är verkligen inte roligt. Nej. Mm. Vad väckte det för känslor hos dig? Kan du beskriva det? Jag har ju alltid haft musiken att liksom ta ut min ilska på, kan man säga. Så jag har skrivit om det väldigt mycket. Jag har haft jättestöttande kompisar och familj. Mm. Så det har gått bra för mig. Det är bra, och det är viktigt också att du skriver om saker och ting som berör människor, inte minst i din egen ålder. Det ska bli oerhört spännande att se dig framföra din låt här. Det blir jättekul. Går jag det redo, Nova, så väntar vi på musiken. Då ska vi rikta fokus igen mot maten, Ulrika. Tack för att du är här, Nova. Ja. Jaha, hur går det för dig och din lax, inte pasta? Nej, det som är roligt nu, det här är ju live, så det här tog 3 minuter och den är klar. Ah, för det var jag tänkte att det här kommer att ta tid. Jag har smakat av, den är klar. Jag har haft i alltså lök, vitlök och stekt i lite olivolja. Ah. På det så hade jag lite fiskfond, lite vatten och lite grädde. Och sen har jag då smaksatt det med färsk grön sparris. Och sen har jag lite parmesan, lite dill och sen har jag då färsk lax i. Och i och med att när man tärnar laxen så här... Smått. Jag tänkte säga 3 minuter. Det är klart. Ja, okay. Så nu ska vi bara ha lite citron i det här, lite smaksättning. Så. Jag är hungrig idag. Har du fått en tallrik eller? Ja. Ja, jag kommer faktiskt hälla upp den här pastasåsen på de här olika sakerna. Så tänkte jag att ni kunde bara ta en gaffel. Funkar det? Här får du gå tillbaka. Fick inte göra som du ville där. Jag fick skämmas. Ja. Jag försökte. Okej, okay, vad har vi här då? Ja, då är det så här. Här har jag kokat en svart bönpasta. Mm. Och det tycker jag är ett bra alternativ för att det är glutenfritt. Och liksom det är sånt som stannar lite längre i magen, mättar mycket mer och har ett lite lägre G-värde. Du får ta bönpasta. Ja, så att jag gör så här att jag häller på så kan ni väl se vad ni tycker är godast till. Där blir det bra. Mm, och sen är det lite så här krämigt. Så där. Den andra pastan. Det här är alltså kikärtspasta och det är nog den nyaste varianten av pasta. Och det ska bli spännande att se vad som kommer komma i framtiden. Så det är kikärter, det är liksom inte vetemjöl. Det är glutenfritt och det är kikärter. Mm. Och sen har ni den här med grönsaker. Det är egentligen den som jag tror jag häller mesta pastasåsen på. För den här kombon, det är den jag gillar allra mest. Så att ni ska spara er lite. Så ska ni få se. Det här är jättegott. Så. Men den här pastan är lite torrare än vanlig pasta. Förstår du vad jag menar? Lite kanske. Mm.